Hallå på er! Yes! Onsdag och det är live. Klockan är 8. Och vi ska kolla så allting funkar här först innan jag pratar på för mycket. Men som jag skrev där i kommentaren så får ni jättegärna skriva ett hej, ni som är med ikväll. Och det jag brukar säga, nu håller jag på att kolla samtidigt här, men det jag brukar säga är ju att vi håller på till klockan 9 och ni får fråga mig vad som helst. Jag brukar säga det att det finns inga dumma frågor här, utan ställ frågor som ni vill fråga liksom. Som sagt var, det finns inga dumma frågor. Och det inte jag kan, det brukar vi lösa inom chatten. Det finns alltid någon som kan om något speciellt. Bra. Ja, det verkar som att det lyser grönt överallt här på mina lampor. Ja, ni ser en banderoll här nere. Det står kontakta oss via mail livsstil@husbilsbloggen.se. Jag har ju lite så att jag kan se lite vad folk söker på, och just nu så är det ganska mycket kontakta husbilsbloggen. Jag skulle tro att det är med lite Facebook annonsering där med att vi kör en husbilsbloggen på plats, att vi kommer ut till kunden. Och då finns det en kontakta oss där. Men det har jag sett ökat radikalt här senaste veckan. Och det är kul att ni känner att ja, ni kollar runt lite och kollar vilka vi är och så vidare. Och är det några frågor så är det bara, precis som jag sa innan här, kontakta oss via mail då, livsstil@husbilsbloggen.se, så tar vi det därifrån, vad det är för någonting ni vill ha hjälp med. Jag går inte upp i halsen här. Sen ser ni också där det står besök vår Facebook Husbilsbloggen Sverige. Det är bara att gå ut och kolla lite där. Det kanske finns något matnyttigt där, någon installation jag har gjort eller något tips och så vidare. Bra, kul. Och som jag skrev där, skriv gärna ett hej så jag ser vilka som är med ikväll här. Första är Peter Bengtsson. Hej från Gibraltar. Peter Ping Bengtsson. Tjenare Peter, hallå. Hoppas allting är väl med er. Ja, gött att ha du med. Och som sagt var, spåna lite på frågor. Förra liven som vi hade handlade ju om All Powers. När vi pratar om husbilar så kan jag återigen säga då, med alla de tester och ambassadör som vi är i Sverige för All Powers, så har jag gjort utvärdering, tester på alla de power stations som All Powers har. Och jag har nog kommit fram till, och jag vill nog påstå, att deras R1500 är den optimala att ha med sig i husbilen när vi pratar husbilsliv. Och varför ska man ha en sån? Jo, jag kan bara berätta igen då. Att det är ju så att det är ett alternativ, ett flexibelt alternativ att ha med sig att kunna använda sin 230 volts utrustning som man har i hemmet i husbilen med den här kassetten. För det är ett litiumbatteri som förser då till en inverter så att vi kan ta ut som en airfryer eller vad det nu kan vara för förbrukare och använda i husbilen. Och jag tycker deras R1500 är en optimal produkt som i husbilslivet då. Och är ni mer intresserade av det så finns ju då den förra liven, så går jag igenom alla steg för steg. Så är ni intresserade av att titta på vad jag presenterar så är det bara att gå dit. Eller så har vi spellista också på vår YouTube-kanal. Det är bara att söka på det. Eller som sagt, kontakta oss via mail livsstil@husbilsbloggen.se, så ska jag svara er. Idag så tänkte jag under liven inte ha något speciellt, utan jag skulle gärna vilja integrera med er och börja prata lite allt om vad ni har förväntningar för 2025. Fint väder, det vill vi alla ha. Har ni planer på att åka någonstans?
När ställer ni på er husbil? Har ni en avställd nu eller kör ni som du Peter Bengtsson som har skrivit här? Ni är ju redan, ja ni har ju dragit från Sverige. Ni är ju Gibraltar här. Men ni andra, berätta lite. Vad har ni för planer? Vad hade ni tänkt? Ska ni preppa husbilen med något speciellt? Har ni funderingar? Har ni resmål? Har ni lite tips? Dela med er lite så kommer vi igång med lite frågestund här med en diskussion. Och det är ju så att jag ska bara kolla, det flaggades till någonting, jag vet inte vad det var. Ja, jag vet inte tusan vad det var. Men som sagt var, det är ju en väntan att det ska bli vår. Men man kan ju förbereda sig, tänker jag, inför saker och ting. Och det är väl lite det som jag har gått ut med den här tjänsten, husbilsvloggen på plats. Att jag kommer till er. Har ni en avställd husbil så är det inga problem. Om ni ska installera någonting så är ni ju väl förberedda när solen tittar fram här. För det är som i däckbranschen att vid våren där, då ska alla ha sommardäck på och då blir det väldigt mycket på en gång. Så att det är kanske en bra plan att ligga lite innan och vara väl förberedd. Men som sagt var, det är bara att höra av sig till oss ifall det är någonting som ni vill ha fixat på husbilen. Det är det som är meningen med just husbilsvloggen på plats. Och ni kan läsa mer om det på vår Facebook då. Det är bara att scrolla ner lite i inläggen där så kommer ni just till den. Och vår partner då, Sunlux har ju också lagt ut annonsering då på sina Facebook att vi åker ut till kunder. Och det kan vara väldigt spännande att komma till kunden också, att få lite utbyte. Det gäller för mig att väl planera installationen så att jag har med mig allt. Men jag känner mig ganska erfaren där så jag vet vad jag ska ha med mig. Bra där! Ja, ni är väldigt tysta ikväll. Ni får gärna skriva någonting så vi kommer igång med lite idéer för kvällens live. Som sagt var, jag har inget tema idag utan det är det vi gör det till tillsammans. Och likväl som ni så, som jag sa precis, vi väntar ju på solen och våren. Och just nu här i Dalarna så har vi väldigt tråkväder tycker jag. Det är snorhalt, det är plusgrader, det har kommit lite regn så att den är välpolerad må jag säga, vägen och det som är gångvägar och så vidare. Så att det är väldigt farligt just nu att ut och gå. Man märker det speciellt när man är ute med hunden. Det är väldigt halt. Men apropå det, jag kan ju nämna det till er också att vi pratade ju om All Powers förra liven. Och det är ju så att vi har ju All Powers R4000. Den är ute för försäljning och det är ju en ny. Jag kan visa er på den här. Det är den modellen. Är ni intresserade av att köpa en R4000 så har jag en helt ny i källaren och garaget här som ni gärna får köpa av oss. Det finns garanti, man går ut och bara registrerar den så hoppar garantin igång. Den har bara varit urpackad ur lådan när jag gjorde demovideon. Så är ni intresserade av just den här R4000 så ta kontakt med mig på livsstil@husbilsvloggen.se. Yes. Där så. Och det som har kommit lite med frågor, det är ju runt omkring den här, det är lite så här, vad ska man säga, säsongsbetonat vad folk efterfrågar och just nu är det inverter. Många som frikampar på vintern vill ju ha tillgång med lite extra batteri och så vidare med sig. Och då är just den här portabla Powerstation väldigt angelägen då. Och i samband med det så pratar man ju också med att installera inverter och så vidare. Och så
Ska man installera en inverter så vill man ju gärna ha 230 volt i alla uttagen när man gör en installation, och då finns det ju något som heter prioritetsomkopplare som man kopplar in då. Det är som en switch som ställer om, som känner av automatiskt om det sladden till husbilen är i husbilen, så ställer den om till det, och ju fort du drar ur sladden till husbilen ifrån elstolpen så plupp, hoppar den tillbaka, och då blir det uttagen i husbilen drivna och aktiverade av invertern då. Så det är lite sådana mail som jag har nu, som är lite förklaringar och så vidare. Yes, då kan vi se. Där, Peter har en fråga. Yes, om du kommer att åka ut på uppdrag, kan uppge vart du är. Ifall man är i närheten kan man komma över för att ses och eventuellt något som behöver fixas. Absolut, absolut. Det kan jag lägga upp. Och det är ju så att jag har ju sagt det att det är ju Dalarnas län och Gävleborgs län som, för att det är ju så att jag vill gärna komma hem samma dag. Så man slipper hotellnätter och så vidare, eller motell eller vandrarhem, campingar eller något sånt där. Jag har legat ute mycket på vägarna förut i mitt förra jobb. Jag var både servicetekniker och service sales och låg ute mycket på hotell och så vidare. Så att jag är trött på det faktiskt. Det är inget att hurra för. Så att jag vill gärna planera att man åker hemifrån, gör installationen hos kunden, gör allting med drift och kontroll. Kunden är nöjd, jag åker hem så att jag är hemma samma dag då. Men absolut Peter, det är en jättebra kommentar. Att jag kan uppge vart jag är någonstans ifall man är i närheten. Komma över och ses och något som behöver fixas. Absolut. Det ska jag ta med mig. Jajamän. Det var det. Lite annat det som komma skall. Jag ska bara kolla en sak. Ja, så. Jag vet inte vad det är. Det är något som strular med programmet här. Men det verkar som att det inte störs någonting. Det som komma skall till exempel. Det är ju lite det här med, komma skall ska jag säga. Det som är med Victron och Sunlux. Det är ju så att när ni bokar jobb via oss så har ju vi en webbshop. Men när saker och ting beräknas till att jag ska installera, om ni kommer hit eller jag åker till er, så lämnar jag en prisindikation till er. Ja, en så kallad offertprisindikation där jag har spesat och med erfarenhet uppskattar timmar och så vidare. Så ni har en uppfattning på prisbild. Och de priserna, jag hämtar ju allting ifrån Sunlux. Så att vi är ju monteringspartner och ÅF, återförsäljare för Sunlux då. Så den prisindikationen och offerten som jag skickar till er, det är ju direkt länkat till Sunlux priser då. Och det kan väl vara bra att veta. Det som vi har på vår webbshop, det är ju mer, och det fick jag ju en fråga, jag tror det var förra med liven jag hade, varför vi på våran webbshop, husbilsbloggen.shop, så ligger vi, om vi nu tar Victron-produkten till exempel, vi ligger kanske 500 till 1000 kronor över, så vi kan ta det från Amazon eller Sunlux eller någonting. Men det är ju enbart för att handlar ni av oss så har ni support ifrån mig för egen installation. Så låt säga att ni köper en DC-DC-laddare och sen så mekaniskt sätter upp den och sen ska ni kanske konfigurera och tuna in den. Så har ni ju mig som bollplank och fråga. Hur ska jag ställa in det? Varför laddar det inte som det ska? Och så vidare. Och det är därför att det ligger lite överpris. För att det är min tid då, som jag vill ge till er då. Så därav så är det lite högre pris. Men när jag skickar
prisindikationer till er, då är det listpris från Sunlux. Inte från vår webbshop, utan det är när ni handlar för egen installation. Och med det köpet så köper ni då supporter från mig för installation då, för egen del. Så att det är ganska bra att reda ut det där så att man vet framöver. För jag har fått lite frågor om det. Yes. Och det som har gått på våran, och det när vi pratar om olika teman, vad ska man säga, cykler, vi är inne i vintern nu. Och det är många som handlar just de här mörkerglasögonen. Ja, det är väl nästan det som går mest nu. Och det kan jag säga att det är väldigt skönt med de här mörkerglasögonen. De här gula linserna när vi kör bil, för att man slipper den här bländande effekten och vägskyltar och så vidare. Man blir mer avslappnad vid långkörning. Så är det. Nu ska vi se, nu har det kommit en fråga. Bra, det är bara att mata på med frågor. Och ifall ni undrar så har jag råkat ut för någonting, om ni ser här på kinden. Jag vet inte tusan, jag har varit till doktorn och hon sa att det är en talgkörtel. Ni ser att det är lite svullet där, det är som en bula. Eller det är en talgkörtel, ifall ni undrar hur ser han ut. Som är lite problem med. Så jag har fått tid för operation, jag ska ta bort den där. Men det var lång väntetid, det var 6 veckor framåt. Så just nu så går jag på penicillin, tyvärr. För att hämma lite infektion och grejer. Men ja, det är lite tråkigt och ömt här. Men då vet ni, ifall ni undrar, vad är det där för han? Vad är det för han har i ansiktet? Ja, åter till frågan här. MM 22 mm, eller vad det nu ska stå. Hej, jag har en Kabe Eximo som vill uppgradera med en litiumbatteri. Frågan är, hur ska jag fixa att laddaren Victron Energy Blue Smart IP22 batteriladdare 12 volt 30 ampere ska börja ladda automatiskt när jag kopplar vagnen till stolpen? Ja du, det ska han väl göra direkt. När du stoppar i 230 volt sladden till, där är en husvagn som jag förstår. Då ska ju laddaren känna av, det är ju då han blir aktiv, för då får han ju 230 volt. Och då ska han ju börja ladda. Så att, och är det en smart IP22, då kan du ju se det på Victron Connect-appen. För smart betyder att den har blåtand. Så att du kan koppla upp den till Victron Connect-appen. Och när IP22 blir aktiv, då kommer den att synas. Hur fort den blir aktiv, då ska den ladda batterierna då. Men så att den ska hoppa igång så fort, och det beror helt på hur den är kopplad. Men den ska vara kopplad att när den får 230 volt, vilket den ska få när du stoppar in sladden i vagnen, så ska den vara aktiv och börja ladda litiumbatteriet direkt då. Så det blir automatiskt. Så ja, frågan är där MM22 hoppar den inte igång automatiskt? Eller gör den det? Det är väl lite så jag undrar. För att den ska vara kopplad så. Eller så sitter det någon typ av switch emellan som du måste manuellt aktivera den då. Men om du skulle ta en vanlig IP22 Smart och stoppa i kontakten i hemmet, så hoppar den igång direkt. Så att ja, om det inte sitter någon strömbrytare som den är då. Den hoppar inte igång, utan jag får trycka på knappen för att starta laddningen. Okej.
Vad är det för knapp du trycker på den? Är den på Smart IP22-laddaren? Som knappen sitter på. Och det är en på- och av-knapp. Låt den vara på hela tiden. I sådana fall. Där kom min son in, Gabriel. Hej pappa, jag älskar dig. Ja, hej Gabriel. Jag älskar dig med. Men hur som du säger där, sitter knappen på IP22, laddaren, då är det väl en på- och av-knapp då, 0 eller 1 som det står på den. Så sätt den på 1 hela tiden så kan du ju se direkt när du sätter i sladden i husbilen att den hoppar igång. Så slipper du gå ner där utan har den på hela tiden. För när du drar ur sladden ur husvagnen, då kommer ju inte den att förses med 230 volt. Och då stängs den ner automatiskt. Eller på. Ska testa det. Tack för svaret. Jajamän. Varsågod. Yes. Ja, på med frågor. Det är bara bra. Som sagt, som jag brukar säga, det finns inga dumma frågor, utan vi tar liksom varje fråga, det inte jag kan med min erfarenhet som tekniker eller husbilsliv, så är det alltid någon som har någonting. De säger att ja, men det där känner jag igen. Och ni som har ute på äventyr nu på vintern, var är ni i Sverige? Och är ni med här nu? Det vet inte jag, men det vore trevligt att höra. Jag kommer ihåg ett år, det var julafton för nu några år sedan, 5 år sedan tror jag. Då var vi upp till Kalix och vi hade minus 27 grader i Kalix. Och då tänkte jag så här att ska man testa grejerna så testar man ju det nu då. Ja, så att jag dundrar på. Vi hade en Kabe 2009 då, husbil. Och ska vi testa grejerna så testar vi det nu. Det var minus 27 grader. Och jag dundrar på så mycket det gick med alderpannan. Och fick upp värmen då i bodelen till plus 27 grader. Så det var en väldigt kontrast när man öppnade dörren, kommer jag ihåg. Det bara bolmade ut. Så att den höll måttet, kan jag säga. Tycker jag verkligen. Vi sov gött och vi hade det varmt fast det var minus 27 grader. Ja. Då ska vi se här. Peter. Yes, vad är din åsikt att ha vanliga batteriladdare till att ladda litiumbatterier? Ja, det är en jättebra. Vi har ju diskuterat lite via mail tidigare. Ja, men precis Peter. Jajamän. Fick svar från Forsbergs att det ska vara okej. Ja. Generellt. Och vad jag har för åsikt när vi har litiumbatteri i husbilen, så tycker jag att det bästa är att man har en kompatibel 230 volts laddare som laddar litiumbatteriet fullgott. Jag återkommer till det sen, vad jag menar med fullgott, utan driftstörningar. Och det man behöver titta på också, det är ju att se över sin solcellsregulator. Det är ju också en batteriladdare. Att den är kompatibel till att ladda litiumbatteri. Och så har vi ju då eventuellt en DC-DC-laddare som ska vara kompatibelt att kunna ladda litiumbatteri. Och varför? Det är ju så här att i många bilar, husbilar, så sitter ju om man nu uppgraderar ifrån blybatteri, AGM eller GL till ett litiumbatteri, så har vi ju redan en batteriladdare, antingen integrerad i EBL:en eller så sitter en extern laddare som skulle ha laddat blybatteriet. Men när man nu byter ut till ett litiumbatteri så är det en helt annan teknik. Ett blybatteri är analogt och behöver omsorg på ett helt annat sätt än ett litiumbatteri. Det är digitalt, det är ettor och nollor, på eller av. Och för att alla litiumbatteri, alla
ja, vad ska jag säga, bra litiumbatterier om man säger så, ska ju ha ett BMS. Och ett BMS sitter ju i batteriet då. Och vad är BMS? Jo, det är Battery Management System. Det är en övervakare, en liten dator, en kontrollbox i batteriet som övervakar så att det inte blir överladdning, kortslutning, balanserar ut cellernas spänning. Alltså det är en liten kontrolldata, övervakning så att säga, så att inte det blir fel spänning in och ut och så att säga en stor vakt om man säger så. Och ett BMS till litiumbatteri övervakar ju inkommande laddspänning. Och i husbilar så har vi som sagt integrerat redan en batteriladdare som har laddat våra blybatterier som vårt bodelsbatteri har varit innan vi uppgraderat till litiumbatterier. Och den har ju varit inställd då på en viss batterityp och då har vi lite olika batterityper när det gäller blybatteri. Då är det gel till exempel, eller AGM, eller ett vanligt blött syrabatteri. Gel säger sig självt, det är en gel i det här batteriet och AGM är som glasfibermattor. Och de här batterityperna har ju olika laddningsalgoritmer, behöver olika laddningsalgoritmer för att få en fullgod laddning till sig. Och i den redan integrerade laddaren så finns det olika batteritypsval. Och då brukar man kunna, beroende på årsmodell och typ av batteriladdare, så brukar det vara ganska generellt att man kan ställa in gel och AGM. Gel som har 14,4 som laddspänning och ett AGM som är 14,7 som laddspänning. Och har vi nu ett litiumbatteri som vi har bytt ut från AGM till ett litiumbatteri så behöver litiumbatteriet ha en konstant spänning. Inget fladder upp och ner utan konstant spänning mellan 14,2 och 14,4 generellt. Det får man läsa i den speciella batterispecen som man får med batteriet. Men låt säga att Sunlux 14,2 till 14,4 konstant. Det ska inte gå under 14,2, inte över 14,4. Då öppnar BMS upp för att ta emot laddning. Och då tar han emot laddning tills den är fulladdad. Det som man gör många gånger, det är att använda sin integrerade laddare som har laddat sitt blybatteri och ställer om den till gel. För gelen är 14,4 volt och laddar sitt litiumbatteri. Det som man inte tänker på med den här laddaren som är redan med i husbilen, det är att den är inte helt anpassad för litiumbatteri, men den kommer att kunna ladda litiumbatteriet på grund av att vi ställer in laddningsspänningen till 14,4 och då öppnar BMS upp och tar emot laddning. Ställer vi den till 14,7 som ett AGM-batteri, då kommer den inte ta emot. För då är det över 14,4 och då säger BMS stopp och belägg, du kommer inte in här. Så att det man gör då, det är att man ställer in ofta på gel på laddaren som man redan har. Det som är då i laddaren så finns det ett annat laddningssteg. Ofta, jag säger inte att alla har det, men ofta så kan det finnas ett annat laddningssteg som heter sulfateringssteg. Och vad är det? Jo, blybatterier har en benägenhet att sulfatera. Det blir som en beläggning. Och för att få bort den här beläggningen, för att hålla batteriet vid liv längre, så finns det sulfateringssteg som gör att den här sulfateringen lossnar. Och hur gör den det då? Jo, batteriladdaren skickar på med en kanske 15,5-16 volt och bombar batteriet. Så att de här sulfateringen ska inte fästa vid. Då. Och den här sulfateringssteget
innebär att det kommer att bli en driftstörning. Precis som jag sa innan, så BMS stänger av om det kommer en laddspänning in till batteriet över 14,4 volt. Och ett sulfateringssteg, den ligger på 15,5-16 volt kanske. Och då blir det en driftstörning fast man har inställt på gel. Och det här sulfateringssteget, det ligger redan inne i laddaren, så det går inte att ta bort den på något vis, utan den ligger inne i laddningsprocessen för gelbatterier. Så att man kan som sagt ladda litiumbatteriet när man har det inställt på gel. Men har man då den här sulfateringssteget i laddningsprocessen så kommer det innebära driftstörningar. Och det man kan göra då, det är ju helt enkelt att skaffa, och det är det jag menar med fullgod laddning. Du kommer inte få driftstörningar om du köper en laddare som du parallellt kopplar till litiumbatteriet då, som är kompatibel med litiumbatteri. Och den kommer att ge en konstant spänning till litiumbatteriet då, mellan 14,2 och 14,4 utan någon skillnad eller svajning som ett sulfateringssteg blir då. Så att litiumbatteriet får in rätt laddningsspänning då, tills den är fulladdad. Så att det där är lite beroende på vad det är för laddare, så behöver man titta på just de här i laddningsprocessen. Om det finns sulfateringssteg, ja, du kan använda gelsteget i din befintliga laddare, men det kommer säkerligen att bli driftstörningar. Och därav så vill man ha en fullgod laddning till litiumbatteriet, så är det faktiskt det bästa att kunna köpa en kompatibel laddare för litiumbatteri. Och det där är ju samma sak när det gäller om vi sätter dit ett litiumbatteri till exempel direkt utan att titta runt på det jag var inne på, regulatorn, solcellsregulatorn, batteriladdaren, 230 volts laddaren, och när vi är i färd och ska ladda bodelsbatteriet. Det är ju så att beroende på, har du en smart generator till exempel, den fladdrar ju laddspänningen rejält. Det kan ju vara upp mot 15 volt ner till 12,5 volt. Och då har du BMS som begränsar när den öppnar för laddning. Och där kan det ju bli väldiga konflikter, om man säger så, att driftstörningar då. Att han släpper upp inför laddning och så stänger han av. Nej, nu är det jättekonstigt. Därav så sätter man ju dit en DC-laddare som lämnar en jämn konstant spänning till litiumbatteriet då, mellan 14,2 och 14,4 volt då, på ett typ Sunlux då. Sen får man ju läsa, om man nu köper och ska installera själv, så bör man ju läsa specen, hur BMSet hur den fungerar och vad den övervakar och så vidare. Hoppas jag förklarade så att ni förstår. Men det är de sakerna som man behöver ta hänsyn till. Vill man ha en fullgod laddning till litiumbatteriet, så behöver man ha en kompatibel laddare. Och jag har sett också på nyare bilar 2021 och uppåt, så finns det också integrerade laddare som är inställda på gel, men de har ett val till litium. Så det där behöver man kontrollera innan man går och köper ett litiumbatteri och tror att det är plug and play. Och jag brukar säga att då får man nästan se det som plug and pray. Hoppas det funkar. För att man behöver kontrollera de här sakerna. Vad man har för externa laddare runt omkring, och då är de kompatibel till att ladda just litiumbatteriet, så man slipper driftstörningar. Samt att tänka då till med en DC-laddare som lämnar då en konstant spänning till litiumbatteriet. Annars så får vi lätt driftstörningar. Och har vi en vanlig generator, den kan ju vara, vad ska man säga, den ligger ju i det spannet. Men en smart generator, den skapar väldiga problem för litiumbatteriet att ta emot laddning. Yes,
så är läget. Jaha. Då ska vi se. Per-Erik Nordin. Hej, vad går Usafa SMF batteri under för grupp? Bly, gel, AGM eller vad? Terra Gävle. Tjena. Kul. Ja, det är en jättebra fråga. Jag har faktiskt, du har säkert likväl som jag sökt på just de här SMF. Och jag brukar vara snäll och sätta den på gel 14,4. Jag kommer inte ihåg vart jag fick den informationen ifrån. Nej, nu minns jag inte det. Vart jag tog den informationen, om det var Autoexperten. De har ju Usafa. Jag tror att det var det. Och vi kom fram till att har man då en batteriladdare så ska man köra med gel 14,4 volt då, som är snällare än AGM då, 14,7. Men det är en öppen fråga faktiskt, för att där är skilda åsikter. Och jag har ju installerat, och det är ju så, när man installerar till exempel ett nytt startbatteri och sätter hit ett Usafa och försöker leta i specen, så hittar man inte. Det finns inte med där. Så att, men jag har satt den på gel. Och det är ju att den går under typen då för 14,4 volt. Det är väl det jag har kommit fram till. Blir torr i halsen. Yes. Men jättebra frågor. Och är det någon annan som vet mer än jag här angående Per-Erik Nordins fråga? Vad SMF-batterierna går under för grupp. Jag vet att SMF-batterierna har ju kommit mycket frågor ifrån, alltså det är många som har handlat från Biltema som har satt in bodisbatterier och så vidare som har SMF då. Men det är jag brukar ställa in laddarna för gel då. Gött där! Bra! Bomba med frågor. Vi har lite tid kvar. Det är bara att köra på. Jag ser här att vi har inte så många idag. Det är många som gör något annat idag, det ser jag. Men det är ingen fara. Det är kul att ni är här, ni som är med. Bra! Men vad bra! Lite laddare sådär, och det är mycket frågor just om laddare. Och jag hoppas att jag har gett er lite förståelse angående det här med litiumbatteri. Och jag vill återigen påkalla säkerheten när det gäller litiumbatteri. Det finns en anledning att det finns ett BMS. Och ett BMS ska vara väl anpassat för funktionen batteriet ska leverera. Och är det en funktion som servicebatteri, bodisbatteri, som den här BMSen ska liksom verka i, så bör man tänka på vad man köper för litiumbatteri och vad man ser vad BMSet har. Och jag brukar säga att om vi tittar i en husbil så är den ofta anpassad till 100 ampere. Så ett BMS på 100 ampere brukar vara ett väl anpassat BMS och batteri då, till en husbil. Men säkerheten är A och O när det gäller de här sakerna. För att vi vill inte ha kabelbränder och så vidare när vi kan tillåta ett BMS att släppa in och släppa på mera ampere som kan orsaka värme i kablar än vad kabelarean tillåter då, som är många gånger standard i husbilarna. Så det är en liten heads up till er som grejar lite själva. Så att den biten är väl en sak som jag brukar säga, nog för att jag är Sunlux monteringspartner och ÅF, men
här på liven tycker jag nog att jag kan säga att SPL, Sunlux och Scanbat, det är väl de 3 som jag som tekniker känner att jag kan ta tag i en installation och sätta in en husbil. Jag har faktiskt sagt nej till många som har frågat. Jag har köpt ett nytt litiumbatteri, fick ett jättebra pris, ja, det var någon Kina-variant. Jag läste lite lätt på det och jag sa blankt nej. Nej. För är det så att jag installerar någonting i husbilen och senare så installerar någon annan kanske en inverter i husbilen och vi har ett BMS som är öppet och stänger inte av som vi vill eller som den ska göra för att vara anpassad i husbilen, så kan vi lätt få kabelbränder. Så att det är väl en sak att tänka på när vi håller på själva och micklar, att välja ett litiumbatteri som är väl anpassat till husbil och husvagn och så vidare. För det har med kablagearea och saker att göra. Per-Erik Nordin, okej, någon annan som sagt gel också. Ja, jajamän. När vi tänker på laddningen så 14,7 tror jag det blir för högt för den faktiskt. Batteriet håller längre om du kör på gel. Får längre livslängd. Jag missade en fråga där uppe, Peter. Det är tråkigt att exemplet Forsberg inte har rätt kunskap i dessa frågor. Återkommer till dig. Vänta på svar från tillverkaren av laddaren CBE. Ja, jajamän. Jag vet vad vi har haft för mejlkonversation där, Peter. Och CBE har faktiskt en egen litium som är direkt. Jag hade samma fråga med en annan kund och det blev så att återförsäljaren till husbilen fick köpa just den här CBE som är till för litium. Och du kan söka, kommer jag inte ihåg beteckningen på CBE-laddaren, men skriv CBE litium så kommer du att finna den. Den finns där ute och den ska ju vara till litiumbatteriet då. Så att du kanske kan hävda att det är fel laddare på plats, utan att det ska vara en speciell laddare för litium då, och CBE har den. Kom inte ihåg, Peter, vad du hade för årsmodell på din bil. Jag vet att det är en Francia. Jag kommer inte ihåg i mejlet där. Men hur som haver så, ja, om man nu ska se det krasst så sitter det väl en fel CBE-laddare i din husbil för att kunna ladda litiumbatteriet fullgott. Precis det jag har beskrivit om. Det sitter säkert ett sulfateringssteg till exempel i laddaren när vi har ställt in på gel. Jag vet inte om du har testat det som jag sa. Den var inställd på C, vilket är AGM som är 14,7 volt. Har du ställt om laddaren nu, Peter, till 14,4? Tar den emot laddning bättre då eller? Så att det är väl lite de här sakerna. Just den kunden jag hade, han fick ju faktiskt rätt på sin sida, för han hade precis köpt husbilen och de hade installerat litiumbatteri, men laddaren hade de ju ställt in på felaktig inställning i alla fall. Så då gav jag kunden den heads-upen att det finns en litiumbatteri för CBE då. Och då installerades den då, och sen efter det så har det laddats bra utan problem. Och det är det jag menar med fullgod laddning, man slipper driftstörningarna och den är anpassad och kompatibel med litiumbatteri. Som jag sa, alltså ett blybatteri är en helt annan teknik, både laddningsprocess, laddningssteg, precis som jag beskrivit, sulfateringssteg och så vidare. Litiumbatteriet är digitalt 1 eller 0 på och av och ska ha en konstant laddspänning utan avbrott eller höjningar över 14,4 eller under 14,2 som Sunlux då, batterispes. Ja, så heter den ja. Har mailkontakt med dem.
Ja, jag går förbi Per-Erik Nordin här först. Nu ska vi se. Per-Erik Nordin. Ställer man in BMS själv beroende på storlek eller är det fast på varje litiumbatteri? Det finns en hel uppsjö, det är en jättebra fråga Per-Erik. Det finns en hel uppsjö av batterier, litiumbatterier som man kan bygga själv som en byggsats där man också kompletterar med sitt eget BMS. Risken är ju att har man inte kompetens till det, jag säger inte att det är fel att göra så, men har man inte kompetens till det så kan det bli risk för att det blir fel. Men den varianten finns, och som jag sa, det finns en uppsjö av olika saker. Men det som är mest clean om man säger och säkert, det är om man köper ett litiumbatteri med ett BMS i. Och det är ju det jag menar med Sunlux, SBL, Svensk Batterilager och Scanbat. Det finns redan BMS i det. Och ofta så finns det också blåtand så att vi kan läsa av på telefon till exempel, batteristatus och allting. Så är läget med det. Men som sagt var, det finns bättre och sämre BMS. Bättre och sämre litiumbatterier. Det finns färdiga litiumbatterier med inbyggt BMS och det finns byggen. Man kan bygga upp själv. Peter där. Har mailkontakt med dem. CBE 522 LT. Heter den så, Peter? För då är det litiumbatteri den är till och för. Årsmodell 2024. Har ställt om men inte sett någon förbättring ännu. Okej. Nej, för har du en CBE 522 LT, det är ju den jag menar. Den är ju till för litiumbatteri. Då är det ju något knas i BMS-et som inte lirar. Jag ska googla lite här vid sidan av och titta. CBL till litium 22 ampere. Ja. Yes. Den modellen du skriver där, Peter, är det den som sitter i husbilen, då är den till litiumbatteri. Då är det den jag menar ska vara där. Det jag skulle göra då, det är ju att mäta utgången, vad som kommer till batteriet för att säkerställa vad det är för utspänning, och sen titta på batteriets spes, vad batterispänningen ska vara emellan för att den ska ta emot laddning. Men vi får se om du skriver här om det är den du har eller den du vet det ska vara. Yes. Har ställt om men inte sett någon förbättring än. Hur jag tänker så här, Peter, också. Din laddningsregulator. Ja, Peter, du skriver här. Nu ska vi se. Har vanlig laddare CBE 522, inte LT. Info, vad den heter. Ja, men då så. Om du inte har CB 522 LT så är det ju den du behöver. För den är ju till för litium. Som du skriver här nu, Peter, har vanlig laddare CBE 522, inte LT. Då är det ju den du behöver för att få en bra laddning. Så att slå ett slag för det. Att med återförsäljaren Forsberg där, att det sitter fel laddare för att ladda litiumbatteriet, utan hänvisa till CB22, eller den heter nog CB 522 LT.
Ska vi se, jag ska bara kolla lite här. Den jag såg förut. Jag håller på att googla här bara, det är det jag gör. Ja, precis. CB522-LT. Det är den du ska ha till ditt litiumbatteri. Bra. Vad händer nu då? Det bara försvann. Okej. Jag vet inte vad det som händer. Men Peter, återigen hänvisa till Forsberg om att det ska vara en kompatibel laddare till ett litiumbatteri, och den som du har är felaktig. Det ska vara en CB522. 22 står för 22 ampere och det ska stå LT på den. Ja, och det var precis samma problem jag hade med en annan kund som jag hänvisade till att det sitter fel laddare. Och ju fort de bytte laddare så blev det en bra laddning då, till litiumbatteriet. Så att jag håller tummarna att de lyssnar på dig och att de gör det de behöver göra för att få till det där. Johan Svensson. Då ska vi se, vad skriver du för något? Hej, har du en kub kombinerad 230 med USB hemma för leverans? I så fall beställer jag en direkt från dig. Nu är jag inte med här. Vad menar du? Har du en kub kombinerad 230 med USB hemma för leverans? I så fall beställer jag en direkt från dig. Jaha, du menar från... Ja. Jag ska kolla, vänta. Jag tror jag har något länge. Det är väl den här. Vänta där Johan, ska jag se. Det är den här du menar, det vet jag inte. Du får väl säga till. Är det den du menar? Är det den kuben? Då har du ju USB där då. USB-A och USB-C. 1,5 meter sladd. 230. Och sen har du 230. Och sen kan du ju sätta på av med strömbrytaren där. Så att det finns hemma, ja. Så att det är egentligen bara att gå ut på webbshoppen där. Jag kan hänvisa till en länk här. Ja, de här är smidiga, absolut. Om det bara hänger kvar så ska jag ge dig en direktlänk där du kan där. Så och ja, då kommer länken där då, Johan. Det är bara att klicka på den, beställ hem, så kommer den. Jo, de där har varit bra, absolut. Ja, de är smidiga till husbil, eller om du ska ha den annanstans, det vet inte jag, men det är ju kombinerat. Du har 230 volt framdraget och sen har du USB-C och USB-A. Så det finns hemma, det fanns flera stycken här. Så det är bara att beställa. Götta vänner! Vi börjar ju komma till vårt slut här. Det är 5 minuter kvar. Så ni får jättegärna skriva lite. Och som jag sa innan, är ni intresserade av att veta mer om All Powers Power Station, eller är intresserade av All Powers R4000 som ni ser i bild där, så hör av er till mig. Jag har en i garaget, en demo som är bra mycket billigare än att köpa en ny. Den är ju ny, den har bara varit upppackad och driftad vid demovideon jag gjorde. Jag har ingen användning för den, så jag tycker det är bara tråkigt att den står i garaget. Så att är ni intresserad så ta kontakt, precis som banderollen här nere på livsstil@husbilsvloggen.se. Så bara nämna det igen.
eller om det är andra. Och jag har ju märkt att det har blivit lite beställningar här nu på R1500 faktiskt. Och den är ju optimal många gånger. 1500 brukar ju stå för 1500 watt, men den här är upp till 1800 watt och täcker ju mycket i vår husbil. Allt från airfryern till tekokaren och så vidare. Så den kan jag verkligen rekommendera. Och jag har sett på statistik, det har blivit många köp den senaste tiden här. Bra! Peter, de hävdar att det ska fungera. Jag skickar fråga till CBE och har även diskussion med SBL. Ja, även skrivit det du skrev till mig, men ingen respons ännu. Vilken Forsberg är det? Det är ju en vad ska jag säga? Det är ju en kedja Forsberg, så att de finns ju lite överallt. Och, ja, det är tråkigt när man inte får någon respons. För att jag kan intyga att där är problemet. Jag har haft en kund tidigare som precis likadant. Och det som behövdes var att byta ut till en litium. På grund av att det blir driftstörningar. Och du får gärna använda mig, Peter, om det är någonting att du vill att jag ska prata med om. Så kan du ha lite mer erfarenhet och kött på benen med dig. För att ja, alltså logiskt tänk så behöver man ju tänka på att man ska ha en laddare som laddar ett batteri som kan ladda samma typ av batteri. Förstår vad jag menar? Man ska inte försöka göra en habrovinkel av en befintlig laddare som eventuellt kan ladda men inte fullgott. Litiumbatteri ska ju ha en litiumkompatibel laddare som kan ladda ett litiumbatteri. Man ska inte ha ett litiumbatteri och köpt en ny husbil som jag förstår ni har gjort och sen använda sig av en laddare som hyfsat laddar ett litiumbatteri. Det ska ju vara en kompatibel laddare som laddar litiumbatteriet, det vill säga en litiumladdare. Problemet är det här med laddningsprocessen, att den halkar ur. Den ska vara konstant. Det ska inte vara några över 14,4 volt eller under 14,2 volt. För då stänger laddningen av. Det är som en port som stängs bara. Nej du. Och sen så knackar han på igen. 14,4 volt igen. Ja, då kan du komma in en stund till och ladda. Men sen när det börjar fladdra, då stänger BMS av. Och det blir väldigt fladdrigt. Och då blir laddningscykeln störd och det blir driftstörningar. Det är där som problemet finns. Jag vet inte vad du menar med hyssna, Peter där. Det kanske har stavat fel eller någonting, jag har ingen aning. Jajamän. Men jag tror vi gör så här nu, kära vänner. Att, och är ni som Johan här lite intresserade av lite bra saker att ha till husbilen som går ut på vår webbshop. Det finns lite gott, blandat och gott där. Gott och blandat säger man väl. Jag lägger ut en länk där så kan ni gå runt och titta. Jag skriver vår webbshop. Så kan ni titta runt lite där. Tack för erbjudandet, återkommer till dig. Yes. Gör så Peter, det blir jättebra. Men hur som haver, ni får ha en fortsatt god kväll. Och på återseende, jag ska försöka hålla de här livearna. Idag så var det inte så många. Men vi har ju saker att göra allihopa, till och från, eller hur? Och så ska vi se. Peter, vänta på svar. Vem som monterat litiumbatterier? Frankie eller Forsbergs? Ja, gör så. Jag finns här. Ha en fin fortsatt på kvällen, så syns vi igen. Ha det gott. Och som sagt var, behöver ni min hjälp
Jag finns på livsstil@husbilsvloggen.se. Jag svarar så fort jag bara kan. Ha det gott, hej då!